Hej och välkomna till min kanal. Idag ska jag öppna månadens goodiebox tillsammans med er. Men först tänkte jag prata lite om Glossybox. Jag fick ju den här lilla paletten från Elf i månadens box. Och jag tyckte faktiskt den var riktigt bra för det här priset som den kostar. Så jag undrar, är det någon utav er som har provat någon utav de andra färgerna? Är de lika bra som den här är? Sedan så har jag en rabattkod till er som vill börja prenumerera på Glossybox. Och det är 50 kronor rabatt på valfri prenumeration. Och jag lägger länken i beskrivningen här nedanför. Sedan har jag faktiskt även en länk för Goodiebox. Och det är halva priset på eran första box. Jag länkar även den här nedanför. Och jag vill samtidigt passa på att tacka er som har gått via länken både för Glossybox och Goodiebox. För det har gett tillbaka lite till mig. Nu tycker jag att vi öppnar. Så här ser den ut. En ljusgrå box. The Non-Resolution Box heter den här boxen. Jag ska öppna upp den så vi får se hur det ser ut inuti. Så där. Då är det väl bäst jag sätter på mig glasögonen så jag ser vad det är vi har fått. För vi har inte fått med något kort den här gången. Först ut är en jättesöt handkräm ifrån Tony Moly. Scent of the Day. Det är små söta hundar på den. Och en del av er kanske vet att vi har en liten hund. Sedan har vi någonting ifrån Eskon, kanske det uttalas. Det är en nattkräm utan parfym. En Repair Microbiome. Och det står att den har en Double Barrier Function. Improve Microbiome. Prevents Dehydration. Och Fens Biome Peptid. Vitamin E. Mega 69. Den här får jag läsa på lite mer om, men den verkar ju bra. Sedan har vi en liten borste här ifrån Nire Beauty. Det är deras 135 Face and Body Kabuki. Jag tycker faktiskt om Nires borstar. Jättemjuk. Så ser den ut. Sedan har vi någonting ifrån Skin Company Roma. Truffle Therapy. Det här är en Essential Face Toner. Men vad kul! Vi fick en i Glossybox också. Fast i en annan variant. Och här får vi en till. Och jag gillar verkligen såna här. Och klappa in dem i huden. Speciellt den här årstiden så gör de jättemycket nytta. Det sista då, det är någonting ifrån Pacey. High Rice Colored Rice Powder står det. Så ser asken ut. Det var lite annorlunda förpackning. Där kommer den ut. Ett puder i färgen 2 beige. Jag vet inte om ni ser någonting, men det är sånt där lock som man vrider på. Nu kan jag nästan öppna puderaffär
så många puder som jag har fått i olika boxar. Men det är alltid kul att prova nya. Sen det stod något speciellt om det här. Det är ett setting rispuder med adderat pigment. Och det innehåller 86% naturliga ingredienser. 100% vegan och doftfritt. Och de har adderat lite färg för att jämna ut hudtonen. Ger en känsla av att jämna ut och matta ner. Och täpper inte till porerna. Utan låter huden andas. Låter ju jättebra. Jag har aldrig testat någonting ifrån Pacey tidigare. Då ska vi se, jag fick alltså den här lilla söta handkrämen. En liten kabuki-borste. En nattkräm. Och en essential face toner. Och ett puder. Jag är jättenöjd med den här boxen. Skillnaden mot Glossybox är ju att man får full-size produkter i den här boxen. Så glöm nu inte att gå in via länkarna om ni vill börja prenumerera på de här boxarna. Jag skulle bli jätteglad om ni gjorde det. Det var allt för den här videon. Hoppas att ni hänger med och tittar på nästa. Prenumerera gärna på min kanal om ni inte redan gör det. Ge mig gärna en tumme upp och lämna gärna en kommentar. Jag tycker det är jättekul att svara på era kommentarer. Ha en jättefin söndag allihopa. Hej med er!